Idag har turen kommit till Malmö, Limhamn. Jag har förmånen att träffa Rickard. Vi sitter hemma i Rickards vardagsrum. Tack så mycket för att vi fick komma idag. Rickard, du jobbar som polis i Malmö. Väldigt intressant yrke. Du träffar ju väldigt många män i ditt, i din profession, om inte annat. Mm. Sen vet jag att du också har ganska intressanta kopplingar till just Mustarkampen eller det de jobbar för, just prostatacancer. Och jag vet att du har väl några tankar och funderingar som du skulle vilja dela med dig av idag? Ja, det har jag. Varför tycker du att det är så viktigt med Mustarkampen och den fråga som de arbetar med, just prostatacancer? Varför tycker du att det är viktigt att uppmärksamma detta? Mustarkampen är viktig för mig för att det uppmärksammar en viktig sak. Ett folkhälsoproblem för män, helt enkelt. Jag tror att som man så är det inte alltid självklart att gå och undersöka sig när man har problem med underlivet. Någonting dyker upp, det är rädslor, där kanske finns stigma kring just att ha problem med underlivet. Man tycker det känns läskigt att gå till en doktor som ska pilla på en där nere och så vidare. Men jag vet av personliga erfarenheter, så jag vet att det är jätteviktigt att man testar sig tidigt. Att man försöker bortse från rädslorna och istället tänker på vad man kan uppmärksamma i tid. För ju tidigare man får hjälp, desto större chans har man att det ska bli bra i slutändan. 2019 så hade jag själv problem med underlivet. Jag sökte vård och fick hjälp. Det var inte prostatacancer, som tur var. Det var något annat kopplat till prostatan. Men det kändes ändå skönt i slutändan att jag tog tag i det och kontrollerade det. Jag har vänner och jag har kollegor som har varit i situationen att de har fått prostatacancer. Och i de fallen jag känner till så har man även där kollat sig tidigt. Och de jag känner är idag friskförklarade. De lever. De uppskattar livet. Och naturligtvis är de glada för att de kollade sig tid. Du pratar mycket om det manliga underlivet och de med fasor som är förenade med att kanske gå och lägga upp det någonstans till någon kvinnlig eller manlig doktor. Jag känner igen mig själv där. Jag tycker själv att det känns så, nu har jag ändå träffat ett par människor här genom de senaste månaderna och fått det här budskapet till mig. Men när du liksom lägger upp det så att det är inte så farligt som det verkar, det känns tryggt. Så tack för den informationen och den insikten. Och det känns också väldigt bra att du säger att många av dina kollegor och vänner som har haft problem, att de är liksom friskförklarade. Det ger liksom alla er där ute kanske ett ännu starkare incitament till att testa er i tid. För att det är ju tydligen inte riktigt så illa som jag själv kanske vissa gånger känner. Och med fast i hand så säger Rickard här att i hans omkrets så är det väldigt många som faktiskt får hjälp i tid. Och får man hjälp i tid så kan man faktiskt leva mycket, mycket längre. Och det är det som det handlar om här. Ta tag i det i tid. Tack så jättemycket för din tid. Tack själv. Grymt.